Hej och välkommen nyfiken på Lisa Förare Vinblad. Jag är jättenyfiken. Vi träffas här på Smaka på Stockholm och ska samtala om lite varje. Vi får se vad samtalet tar vägen. Hej Lisa. Hej, tack för att jag fick komma hit. Ja, och då vill jag, du, ditt CV och det, man ska hålla på att sätta titlar på dig, så tar det, alltså, då får jag ju hålla på den vår samtalstid. Hur vill du beskriva dig själv? Först och främst så är jag ju matskribent och dessutom är jag föreläsare och jag jobbar med lite olika projekt av och till, lite som konsult. Och du gör ju massor med saker. Du skriver, alltså du är väldigt synlig i den svenska gastronomiska kontexten, får man väl säga då. Men alltså du verkar inte, alltså det som jag, när jag blir nyfiken på dig, så det här, Lisa, du är verkligen inte rädd för att sticka ut hakan. Du har ju väldigt tydliga åsikter kring gastronomi. Ja, det beror ju på vad det är för saker. Jag tycker ju att man får ju aldrig glömma när man till exempel bedömer krogar vilket oerhört arbete och slit det ligger bakom. Hur många som investerar sina kroppar och sina själar och sitt hjärta i kampen för den goda maten. Och det gör också att väldigt många i restaurangbranschen är väldigt snarstuckna, för de tycker att de ger allt och så kommer någon där och kritiserar dem. Och väldigt många tycker till exempel att krogkritiker, de ska vara på krogarnas sida och inte på gästernas sida. Okej, okay, men det är en viktig uppgift för nu att åka runt och bedöma krogar. Hur ser du på det? Alltså det är också en sån här diskussion. Ska vi hålla på, varför ska vi hålla på att bedöma krogar? Det handlar ju om väldigt mycket att ta pulsen på var är svensk gastronomi nu. Jag äter nästan ingenting i Sverige, men jag har ätit både i Danmark och Finland. Jag kände mig alldeles för välkänd i Sverige och dessutom så tyckte jag att jag hade lite för mycket bindningar med olika kockar och krogar. Mycket för att jag jobbar med ett projekt som heter Kirke, som egentligen är en Facebookgrupp där kvinnliga kockar kan söka stöd hos varandra. För det är ett stort problem inom svensk gastronomi att den kvinnliga kompetensen försvinner alldeles för snabbt. Och jag har försökt få ett svar på det. Varför är det på det sättet? Ja, jag pratade just med några restauranglärare här som sa att det var väldigt många kvinnor, som unga tjejer, som kom ut. Och det är ju så att i Sverige så är kockutbildningen bara ett gymnasium, så de är väldigt unga och väldigt känsliga när de kommer ut. Och restaurangbranschen har inte lyckats att förvandla den här begåvningen till kompetens. För kompetens så behövs det ju träning helt enkelt. Och de kommer ut, är framtidslöften fulla av entusiasm, och så möter de en ganska hierarkisk värld och där det finns problem med sexism och hård jargong. Och dessutom en åsikt att den här hårda jargongen är någonting alldeles normalt som man ska stå ut med. Och det är någonting som man aldrig skulle acceptera på en annan arbetsplats. Men köken har liksom, lever ett litet undantagstillstånd där man får bete sig på ett sätt. Man får slänga kastruller i golvet när man är arg. Ja, men varför? Alltså det är uppenbarligen en gammal tradition. Men hur har den? Ja, men jag har jobbat i byggbranschen. Jag vet hur brutal den var för 30-40 år sedan. Och den har ju förändrats i väldigt hög grad. Och varför lever det här kvar i restaurangköken? För det är anspänning även i andra yrken. Ja, det är någonting som restaurangbranschen själva måste erkänna är ett problem. Och det tycker de ju inte. För de har själva gått igenom det här och kanske tagit sig till toppen. Men jag märker en extrem attitydförändring hos de allra duktigaste. Det är ingen slump att i toppköken, där är det faktiskt fler kvinnor. Och de söker sig oftast dit därför att de har upptäckt att personalen är en resurs och att den inte är en oändlig resurs. Och där är jag, när jag för samtal så hör jag ju ofta nu att den här, just att det är en blandning är utav kön och etnisk bakgrund, är en tillgång i köket. Alltså man bör upptäcka det. Ja, man får ju en mycket bredare kompetens och man får ett mer hänsynsfullt klimat när man blandar och får en massa olika typer av människor. Man måste visa hänsyn, annars så slutar folk. Och jag blir väldigt så här illa berörd när jag ser företrädare för restauranger som går ut och klagar på restaurangskolorna och klagar på att det inte finns utbildad personal. Men när de själva förbrukar så väldigt mycket personal genom att inte ta hand om dem.
Jag tänkte hoppa nu till en annan sak, för jag har läst och så här, jag lyssnar på dig, så beskriver du som en matnörd. Vad kännetecknar en matnörd? Ja, det här ordet matnörd är lite roligt, för när jag började skriva om mat och skrev om mat på kanske ett litet nytt sätt i Sverige, väldigt djupt och ingående och långa vindlande saker, då måste man liksom be om ursäkt för det här en smula, och då importerade jag ordet matnörd. Och på den tiden var det så att folk skrattade när man sa att man var en matnörd, för en nörd var någonting töntigt. Sen kom Bill Gates och ändrade på nördens rykte och image. Och man började fatta att nördarna, det var de man skulle söka jobb hos när man var vuxen. Och det gjorde ju att det här ordet matnörd, det är ju helt odramatiskt nu. Det är inte någonting man skäms för att säga att man är. Men i början var det ju ett sätt att avdramatisera min, vad ska man säga, besserwisserhet. Så att folk kunde få skratta lite åt den istället. Men alltså, jag menar att matnörd är lite grann av en Messerschmitt eller en som tycker sig kunna lite mer. Jag tolkar in att det är någon som kan snöa in på någon pepparsort eller snöa in på någon gråärta och göra det till universum under en period. Ja, det handlar ju hela tiden om att varje människa har ju sina egna smakreferenser. Och jag tror att när man säger att man är matnörd från början, så var det en medvetenhet om att mat smakar olika för alla. Det enda man kan ge är sin egen bild av hur saker smakar. Och att det finns en slags ödmjukhet där. Jag brukar säga att varje människa lever i sitt eget smakuniversum med helt olika naturlagar. Och det beror på dels vilken uppsättning av smaklökar man har. Det kan bero på hur man upplever, vilka minnen man förknippar med olika smaker. Och också på hur mycket man har exponerats för nyheter och hur nyhetssugen man är. För att det här med att prova någonting man aldrig ätit förr, det är lite som ett bungee jump. Man kastar sig ut från hög höjd mot det okända. Och man vet faktiskt inte riktigt vad som kan hända. Och det här att inkorporera ett annat element i sin kropp, det är ju faktiskt ganska läskigt. Att smälta samman med en råvara. Och man kan dö av det. Många har rätt att äta fel saker. Så vi har att vara misstänksamma mot nya saker. Det har ju alltid haft ett stort överlevnadsvärde. Och så finns det sådana som jag som stoppar vad som helst i munnen. Och oftast överlever. Men båda sorterna har ju alltid behövts i flocken. Det behövs de som är försiktiga och det behövs de som är äventyrliga. Så man måste ha respekt för olikheterna. Men nörden i ditt fall då, det är den som djupdyker i Gomes universum. Ja, det handlar väl om att jag tycker att det är väldigt roligt att lära mig kemin och fysiologin och fysiken bakom varför saker blir som de blir i köket. Och att man faktiskt kan förklara varför vissa människor gillar vissa saker. Man kan förklara varför man ska steka löken riktigt långsamt och länge. Man kan förklara varför man ska förvälla kött innan man kokar buljong på det. Man kan förklara varför det är lite magiskt när man kokar ett ägg eller värmer det vid 63-64 grader, där de olika proteinerna i äggen reagerar på olika sätt. Och det där gör ju att man får ett mycket större universum. Men för vissa är inte särskilt intresserade av mat, så de behöver inte göra det här. De slipper. Och man är inte sämre människa för det. Men du kan inte låta bli, menar du? Ja, det är ju mitt jobb, så ibland tycker jag det är skönt att låta bli. Okej. Folk brukar ofta tänka så här, oj, vad ska man bjuda dig på middag? Ja, stekt ägg med vita bönor i tomatsås går jättebra. Det äter vi hemma när vi inte orkar laga mat. Så det behöver inte vara så märkvärdigt egentligen. Mm. Mat är mycket mer än smaker och konsistenser. Det är också en gemenskap. Och att bara det där att bli bjuden på middag, det är en sån kärleksgärning att bjuda någon på middag. Så jag sitter inte och bedömer mat som jag blir bjuden på, lika lite som jag rättar språkfel i ett kärleksbrev. Eller hur? Ja, men alltså, det där är ju jättespännande. Det var kul att höra dig säga det. Att bjuda på måltid är en kärlekshandling. För det där finns ju någonting kring kultur och mat. Alltså mötet som är så spännande som görs till människor. Hur tänker du på alltså, måltiden? Du är mycket nere med råvarorna. Men vad gör du för tankar kring måltiden?
Jag tycker att det är väldigt viktigt att man bjuder in en bra blandning av folk. Att man inte bara bjuder in folk som man vet går bra ihop. De riktigt lyckade måltiderna är när folk träffar varandra och hittar gemensamma saker de inte trodde. Jag hade en middag nu förra söndagen och där var det väldigt blandat folk. Det var en rapartist, det var en drag queen, det var en vetenskapsjournalist. Det var en kvinna som jobbade på UD med hemligstämplade saker. Det var några fysiker från Linköping och det var ja, en blandning. Och efter tillräckligt många glas vin så var stämningen enormt hög. Och just det där tror jag att folk var lite chockade över att de hade så roligt. Ja, men är det inte det som är så fantastiskt med möten kring maten? Att det är något avväpnande också att sitta runt ett matbord? Ja, två var faktiskt helt nyktra och de tyckte att det var det roligaste de hade haft nyktra. Det var ju lite fint. En annan sak som du har sagt och jag tycker det är spännande och själv funderar mycket över det här med maten. Jag kan inte formulera precis som du säger, men maten är dialekt. Det finns en dialektal fråga kring maten. Alltså våra olika kulturer, olika att här finns kulturen sätter avtryck i maten kan man väl säga då. Sen har det blivit ganska mycket att det finns en kosmopolitisk mat. Man kan få ungefär samma rätter hos kompisar i London som man får i Sydney, som man får i Rom, som man får hemma i Stockholm. Så det finns ju en slags ett kosmopolitiskt matspråk där det är väldigt eklektiskt, man blandar olika saker. Men är inte det väldigt tråkigt? Det är väl också man som besöker centrum och städer runt om i världen, de ser ungefär likadana ut. Det finns väldigt många nackdelar med det naturligtvis. Man ska ju försöka äta regional mat och det är roligast att bjuda på det när man har utländska gäster. Men samtidigt för några år sedan när jag hade mina bonusbarn med mig till New York och de pratade sist och där engelska och så träffade var vi hemma hos en familj, vi lagade svenska köttbullar till dem. Och barnen som var så där blyga som barn är, de hade inget riktigt gemensamt språk, så visade det sig att alla gillade Pokémon. Och plötsligt hade de något att prata om. Så de här globala sakerna, den här likriktningen, leder också till fördelar. Nu på kvällarna sitter tonåringarna hemma och chattar med folk i Japan och England bara för att de spelar World of Warcraft allihopa. Och plötsligt är de på samma lag. Så det är inte bara negativa saker med likriktningen. Okej, okay, det är ett spännande perspektiv som jag nog får ta med mig hem och fundera lite grann. Så vi pratar om det lite senare igen. Men jag tänker på ytterligare en sak. Och det är egentligen att vi har väldigt mycket av de välkända kockar jag träffar. När de ska äta något riktigt spännande i Sverige här så åker de ut i förorten. Och äter en jättebra shish kebab. Eller de hittar något annat som de hissar och tycker är väldigt spännande. Men vi pratar väl lite om det tycker jag när vi pratar gastronomi och utveckling. Det har ju väldigt mycket med att de som startar krogar i innerstan har ju starka finansiärer i ryggen och det har inte de här människorna som kanske är ganska nyanlända och står utan kontakter. Och det är ju pinsamt att den mest populära asiatiska krogen i Stockholm, Farang, faktiskt är startad av några finnar som kom hit och startade då en asiatisk restaurang. Och det tycker jag är extremt sorgligt för naturligtvis finns det en massa matlagningskompetens i andra kulturer också. Men du nu som tittar, spanar, testar krogar runt om i Norden. Hur ser du på utvecklingen nu med maten? Det är ju då så, jag pratade förut med Eva Sandberg från Livsmedelsverket. Alltså det pågår en revolution när det gäller skolmaken till exempel. Ja, det beror ju väldigt mycket på att det finns väldigt många kockar också som kommer ut i skolmatsalarna för att det är, även om det inte har samma status som att jobba på finkrog så är det bättre arbetstider och rimligare tempo och förmodligen också trevligare stämning. Så där håller det på att hända mycket, men det här skandinaviska håller i sig fortfarande. Närodlat, gamla nordiska smaker, mycket fermenterat, mycket gryn, man letar upp gamla kulturväxter och sånt. Men samtidigt så saknar vi de här riktigt bra kinesiska, thailändska och indiska krogarna, syriska, turkiska. Väldigt ofta när det startar till exempel en falafelbar så där så är det svenskar som ligger bakom, eller svenskar, vad ska man säga,
ej utlandsfödda och som inte har särskilt mycket släkt från andra matkulturer. Och det är ju otroligt sorgligt. Men är det så att vi saknar dem eller är det så att vi inte ser dem? Vi saknar dem framförallt i innerstan. Det finns ju naturligtvis ute i förorten, men det finns ett glastak. Man åker till förorten och käkar den här maten. Och så betalar man kanske en 100-lapp och är mätt. Medan man i innerstan kan betala 200-300 för en varmrätt. 400 på sina håll. Medan våra kockar med ursprung från andra kulturer, de får inte ta mycket betalt för maten. Går man på en kinakrog och maten kostar över 200 kronor för en portion, då känner många sig rånade. Det tycker jag är otroligt sorgligt och inskränkt. Det innebär att vi behöver öka statusen för de här krogarna då, som du pratar om. Ja, jag tycker att det behövs ett mentorsystem där etablerade kockar kommer in och hjälper invandrade kockar, nyanlända och även personer som har sina rötter i förorten och inte har samma kontaktnät. Men det finns inget sånt mentorsystem alls, utan man har de där olika kocksammanslutningarna som är väldigt, väldigt, de lagar ungefär samma mat allihopa. Och då blir det väldigt likriktat. Tack Lisa för ett spännande samtal. Jag ser fram emot att du kommer fortsätta köra in energi i vår gastronomiska utveckling. Det behövs. Tack snälla du. Tack.